Tjena Tommy. Det är bra, själv. Jag har försökt få tag på det här lite. Jag skickar ut lite papper om Befolkningspartiet. Jag skrev om, det var ju lite fel på ekonomin där bland annat. Jag hade ju räknat med förra, eller ja, i år. Och det skulle det inte vara. Utan det skulle ju vara 2008. Och sen tänkte jag mötet ikväll. Hur är det med det? Måste vi skriva... Ja, du skriver ut ett protokoll. Ja, annars behöver man väl inte ha ett protokoll egentligen för medlemsmöte, eller? Hallå Vincent, läget? Det är bra. Jag har fixat lunch här till mig själv. Vill du ha någonting? Jag kom förbi och tar en kaffe då. Jag har tagit pizza här. Det är bara att dricka förbi. Så att säga, käka nu på en gång. Ja, vi ses. Hej. Ja, det är väl dags snart för en ny liten fanot med pepparsås. Och Ricky Brors fan. Ja, Ricky Brors, eller gör någon ny skandal eller någonting, jag vet inte. Vad går det? Ja. Och det är skandalerna som man säljer på, vet. Man ska ta sig en sexa vodka direkt efter tävlingen, eller ett par. Du, ditt du, parti, jag tänkte på partiet. Mm. Och, om... Men i full gång nu med torget och håller på att bygga. Vad tror du är det? Det var ganska dyrt. 74 miljoner va? Eller 70? Ja. Vad tror du? Vad ska du in på den? Det är svårt. Jag vet faktiskt inte riktigt vad som kommer bli där. Jag har svårt att förstå att det kan kosta såna enorma pengar. Va? Så jag vet inte om de har något... Ja, guld eller diamanter i de nya gatustenarna. Vadå, tänkte du? Ja, men om man planterar dem med guld eller... Ja. Men vad ska du göra? Jag har ingen koll på vad det är. Jag vet inte riktigt heller faktiskt. Har du med kaffe? De är inte med på en gång. Ska du ha kaffe? Mm, en liten. Hallå. Dags för lite snusskickning. Snus. Sluta med dildosarna, vet du. Det är för lite nikotin i de här grejerna, tror jag. 1,88. Okej, men jag tänkte, men du slängde ut medaljen för något år sedan, va? Är det inte något år sedan nu? Jo. På Tradera.
Och innan det, och sen var det ju partiet nu nyligen. Och apropå medaljen så lär jag hitta ett klipp här. Jag tar till pepparkak. Mm. Ja. Han som köpte den på Tradera. Vem var du köpte den förresten? Var det? Mm. Det var någon friidrottsfantast från Stockholm. Ja. Men jag hittade det klippet. Ja. Jag kan spela upp det sen när jag är klart. Var de filmade den? Vadå? Ja, de gjorde någon typ av intervju och han visade upp att han hade köpt medaljen. Jaha. Ja, det var lite roligt faktiskt. Ja, fan. Vad är skillnaden? Han ska sen såga i tur medaljen och sälja det som smycken sen. Vad ligger det någonstans? YouTube eller? Ja, jag har väl kommit ihåg. Det var någon film. Jag sökte på Cesar. Mm. Av vissa sen. Mm. Men du såg ju det, tror jag, är skitbra. Mm. Tjena, hejsan. Jag heter Anders Walter och har för Kungsängens sportklubbs räkning köpt Jimmy Nordins medalj. Den ligger i glasskåpet. Mm. Här har vi den. Där är den alltså. Jimmy Nordins SM, sista SM. Yeah. Och det är... inte kör med SM. Vad är det då? Från 2006? 2006. Han är ju kul stöttare. Mm. Utomhusmedaljen. Vågar man ta fram den och titta på den? Ja. 7000. Fantastiskt. Synd att inte de andra 11 har varit sålda också. Har du lönt fler? Det hade ju blivit 12 gånger 7000 för lite flatbitar. Du slänger ut fler då? Utomhusmedaljerna som drar. Och jag är sugen. Det är äkta guld det. Nej. Det är det inte. Nej, det är bara OS och VM som man får guldplätering. Det är inte ens guldplätering. Men så det är bara målad. Guldmålad. Och du har köpt den åt Kungsängens sportklubb. Så vad är det för någonting? Det är en friidrottsklubb ute i Kungsängen. Okej. Okay. Och när vi såg där så tyckte jag, fan vad kul, den där vill jag ha. Lite, en liten ballgrej. Sen gör vi halsmycken. Sen säljer vi halsmycken. Får alltså, jag halsmycken? Överskottet och går till Kungsängen. Jag såg den. Så jag tror att man har någon form av laser här. Stjärnor lyser upp i natten. Månen står ljus och klar. Vi tittar ut genom fönstren. Snön faller ner så klart.